Tjena på er alla storfiskare! Idag så ska vi göra något riktigt kul och lite speciellt som vi inte brukar göra. Jag har nämligen tagit min bil här bak, åkt upp till Stockholm. Här ska jag plocka upp Sara, så ska vi åka vidare till Tyskland och fiska riktigt stora gäddor är planen. Så det här kommer bli grymt spännande. Glöm inte att prenumerera på YouTube-kanalen, lämna en like, så kör vi igång! Bromsen åtdragen. Håll hårt i spät. Redo att nita. Nu kör vi! Det här är superstor alltså. Sara! Tjena! Hej! Är du redo för Tyskland? Jag är redo för gris nu. Alltså så taggad! Så där var allt inpackat i bilen. Det är väl inget annat än att åka. Planet får rappa på nu. Ja, det får det göra för vi ska ha gris! Äntligen efter sjukt många timmars resande på vägen och i luften och lite överallt så är vi framme här mitt ute i de tyska skogarna. Och klockan är typ 11 på kvällen och det är väl dags att bara fixa alla spön så att vi är redo imorgon bitti och bara dra ut och dra dem. Vi ska liksom rigga upp alla spön här, vi håller på att plocka med lite beten, vi ska sätta på rullarna, fixa tafsar. Alltså vi är så sjukt taggade så jag kommer svårt att sova innan för jag känner hur det är sån grisvarning. Det alltså. luktar grisar. Ja, men det gör det. Så ja, vi ska fixa i ordning här så ses vi imorgon. God morgon på er! Nu har vi packat i grejerna i båten här och mött upp vår guide Peter som står här i bakgrunden. Som ska guida oss till de stora gäddorna i den här sjön. Vi är på en stor klarvattensjö här i Tyskland. Sara har faktiskt varit där tidigare och fiskat. Så ja, vad tror du om vattnet då? Alltså jag har ju varit överdrivet taggad på det här. För senast vi var här då fiskade vi bara några timmar, jag, Tobbe och Pontus. Och vi hade ju grymt fisket och Tobbe fick 2 över metern. Så mina förväntningar är höga och det hänger i luften. Ja, vi har mulet, så här, lagom med vind, några plusgrader. Det är liksom så här, det är nu det ska smälla för ja, det är bra förutsättningar. Men nu får vi sluta prata uppe i båten. Nu får vi åka iväg alltså. Nu har vi alltså åkt runt här och letat en stund efter betesfisk och nu har vi hittat ett så här rejält stim här. Så nu har vi stannat här. Peter har slängt i drivankare och det är ungefär mellan 14 till 20 meter där vi ska fiska. Så idag blir det pelagiskt spinnfiske. Och alla kanske inte vet vad pelagiskt spinnfiske betyder. Och det är alltså när man fiskar i frivattnet vid betestim och så här liksom. Så att vi kommer använda jiggskallar på typ mellan 15 till 25 gram. Och hålla jiggen på kanske 4 till 7 meter. Och det är där gäddorna jagar liksom. Så nu är det dags att börja rigga upp och sen börja fiska. Ja, det är dags nu. Ja. Alltså man är så taggad nu så nu måste vi bara börja. Och senast jag var här så tog jag en fin gädda på Flatnose Dragon och det var den som fiskade allra bäst. Så ett naturligt val för mig idag är att i alla fall börja med Flatnose Dragon. Peter har även sagt att de borde funka här. Se här. Hela lådan är proppad och det var exakt den här färgen som jag körde på, Real Roach. Den blir en bra start för dagen. What do you think, Peter? It's really good. Yeah? I think yes. Think I'm gonna catch a grosse hecht. Yes. I hope so. Sara hon börjar med Dragon och då tänker jag att jag kör med Fatnose för vi pratade med Peter igår och han sa att gäddorna här, de brukar ha braxar i magen och när gäddorna äter brax då brukar Fatnose vara riktigt bra när de är så här grisbetsfiskar liksom, lite större. Så jag börjar med 25 gram skalle så kanske du kan börja med lite lättare Sara, så fiskar vi av lite olika djup. Bromsen åtdragen, Fatnose på, nu kör vi! Första kastet. Sjukt vad klart vatten är här. Man ser ju jiggen bara komma in så här ifrån långt håll alltså. Nu är det bara att vänta på att det ska komma en gädda hugga vid kanten där. Den kommer idag. Sjukt. Ja. Ja, precis. Man är inte ner på botten va? Nej. Ja, det är under gäddorna är aldrig hett att köra. Nej. Och du vet när det är så här klart vatten så stiger de gärna långt upp och hugger alltså. De kan liksom stiga upp 7-8 meter och hugga på jiggen så att om de är hungriga och jagar bara så. Men om de inte är hungriga och inte jagar då kan du typ göra vad du vill men du inte hugga alltså. Var står den då? Här är ett stort eko.
Kolla den. Den rör sig också. Ja, den är precis under båten alltså. Den står på 15 meter ner. Jag tror inte vi kan få den. Men den kanske går upp och vill jaga snart. Jag hade den! Oh my god. Åh, Oh my god. nej! Hjärtattack. Jesus Christ. Det small på alltså. Första hugget alltså, så bommade den. Alltså, jag kunde inte göra något, det var liksom inte mitt fel. Det bara slog till och sen var det borta. Men vi har stått och kastat här flera timmar nu utan kontakt och bara hamnat på i frivattnet. Då blir man extra spänd när det väl hugger till alltså. Man kan inte veta hur stor den var, men ja, fick man upp hoppet lite mer här. Det är Big Pike vatten alltså. Och värmer lite i kroppen. Ja, alltså jag hade en helt ny jigg här. Helt ny fatnose. Så det blev lite huggmärken i den liksom. Så ja, det var synd bara. Men nu är det bara att fiska vidare. Det är liksom nära nu. Nu är det bara tidsfrågan. Grejen är ju det att det räcker med ett hugg här. Alltså det kan ju komma vilket kast som helst nu. Så det gäller ju att inte tappa koncentrationen och vara med när hugget väl kommer. Och, alltså det var inte ens så kul. Ja. Fisk. Första fisken. Flera timmars kastande så sätter Peter guiden här. Första fisken upp för dagen alltså. Gick den av? Ja, ja, sätter. Ja, vi fick se den lite i alla fall där bakom. Det var väl typ 70-80 centimeter kanske. Ja, sånt där. Ja. Maybe 80 something. Yeah. 80 fisk. Men det är kul alltså. Nu blir man ännu mer taggad här. Men nu kanske de börjar hugga. Här är typ 15 meter igen. Ja, det blev väl typ 17-18 i den här hålan tror jag. Och nu har vi stått på den här driften i 1,5 timme alltså, och bara harvat av vattenytan och bara kastat. Och det tar verkligen på psyket att stå sådär mitt ute i ingenstans liksom och bara harva på. Men man vet ju vilka bästa som simmar här och det får ju hoppet att stanna uppe liksom. Fisk! Fisk! Nej! Åh, det var fint. Jag såg det! Alltså vad är det som händer här? Jag bara står här och nöter och så smäller det på här nere på typ, jag tror vi står på 16-17 meter djup och bara kastar. Så suger det ju på en och den krokar ju på alltså. Och drilla typ så här några sekunder. Jag känner ju så här att den är väldigt tung fisk alltså. Den gör så här rätt så bra headshakes. Och sen går den av. Och den har inte ens löst ut stingen liksom från jiggen. Jag fattar inte. Alltså jag såg den där spöböjen. Ja, alltså jag tror inte det var liksom en så här 10 kilos fisk liksom i den klassen. Men det var ingen liten gädda. Det var det inte. Nej, det där var riktigt surt var det. Det där var surt. Nu börjar dag 1 lida mot sitt slut och alltså det här har ju inte varit lätt idag. Det har varit en riktigt jobbig dag, men det är liksom så här sånt här pelagiskt spinnfiske kan vara. Man ska inte ge sig liksom, utan det är bara harva vidare imorgon. Mm. Så nu swipar vi till morgondagen så kommer vi stå här igen. Godnatt! Godnatt! Ute på dag 2, mer taggade än någonsin, eller vad säger du Sara? Alltså så taggad! Ja, idag har vi ännu så här mer mulet väder, lite mer vind så att ja, vi hoppas på att idag är dagen då den stora kommer. Men alltså wow, vilket coolt ljus det är nu. Det är Ja, så här det är jättetyp så här, ja men mulet och så, men det är ändå som solen sticker upp. Ja, man ser nog lite. Ja, det är häftigt alltså. Alltså, jättebra. Ta dem nu bara. Tar vi en första kastet idag då. Bromsen i botten. Håll hårt i spät. Redo att nita. Oh, fish! Jesus. Is it a better one? Should I take the net? This is a fat one! Oh shit! Den är tjock alltså. En riktigt tjock Oj, gädda. oj. Nice Peter. Yeah. Vi har väl typ fiskat i kanske någon timme eller sådär och stått och nött här. Och så, det här är tjocka gäddor. Här snackar vi inga smala gäddor. Nej, den här måste vi ta en titt på. Ja, vi måste titta på den. Ja. Här ser ni första fisken i båten och den är fet alltså. Den är riktigt tjock.
Det är sån här vi ska ha fast 120 centimeter. Vad säger du, Sara? Alltså då kommer jag, alltså då är jag klar. Oh my god. 96. 96. Nice! 96 centimeter. Grymt tjock gädda alltså. Good work, Peter. Thank you. Och det här pelagiska fisket, det är liksom inget så här mängdfiske. Man behöver inte få många gäddor, utan man vill bara ha en fisk egentligen, så kan det vara en riktigt stor. Just nu står vi på 13-14 meters djup här. Vi har hittat små betestim som vi fiskar på, och man behöver ju ett hugg bara för att lyckas, så att hoppet är inte ute än. Det är bara att hamra på. Här kan man se på sidescan. Här är förmodligen 2 fiskar i alla fall. Vi står på en fin djupkant här. Fryser de fingrarna, Sara? Alltså det är så kallt och vi har typ suttit och diskuterat bara vad finns det man kan göra, men alltså det är typ bara att få ner blodet i fingrarna så här, så man står som en, jag vet inte vad. Prata om det, det är tur att ingen ser oss här ute när vi står så här liksom och bara fryser ihjäl, bara skakar sönder. Samtidigt som man ska försöka fiska liksom. Ja, men exakt. Alltså jag tänkte hur många overruns jag har fått bara för att min tumme typ inte riktigt vet vad den gör. Det är svårt alltså. Det är tur vi har de här vantarna i alla fall, Ja. annars hade det varit jobbigt. Jag brukar inte fiska med vantar vanligtvis, men de har verkligen hjälpt oss. Och de här vantarna kan jag genuint säga, jag hade ett par andra vantar men de var faktiskt för kalla. Men det här är från Fish Monkey och det är så här ull i dem. Så det är faktiskt riktigt bra vantar, kan verkligen rekommendera dem, genuint. Känns som jag liksom har tränat upp mig nu för att stå hemma på de allra svåraste vattnen. Dit vi inte åkte innan, för man får typ inget. Jag känner nu att det är fan redo att åka dit nu och nöta. Det kanske man får en per dag, det är ju mycket. Det är sjukt. Ja. Det är, ja. Yep. No! Hard bite igen. Oh Jesus! Alltså det var stenhårt hugg va? Ska vi se. Oh shit! Ja. Okay, they're here. Vi åker runt och letar betesfisk. Vi hittar inte mycket, men det är liksom värt att bara fortsätta åka runt och leta efter dem. Så här, om man inte hittar något, då kan det vara mer värt att åka runt till ett helt nytt område för att hitta betesfisk. För det är så himla viktigt. Om det inte är någon betesfisk helt tomt på ekolodet, så är det typ ingen idé att köra där alltså. För under hösten så följer gäddorna verkligen efter stimmen. Här ser vi en gädda på sidescan där. Så att ja, nu är vi på rätt område. Nu är det bara att kasta. Jo, det är vi ja. Eller? Det vet jag. Du har Oh Jesus! Peter is hooked up again. Oh, en fin. Oh, den är stor. Fan, jag har fått i håret. Så. Den är stor. Oh. Den är superstor alltså. Oh. Ta den, Sara. Vilken jävla. Jesus! Vad sjukt, vi hittade ett betestim med brax. Jag hade ett hugg, Peter hade ett följe och nu bara smackar det på alltså. Och den är fet! Ja, det här är en riktigt stor gädda. Det ska bli kul att se hur lång den är egentligen. Den är så tjock alltså, den är stabbig. Stört! 108. 108. 108 centimeter och kolla den ryggen. Den är så bred alltså, den är så sjukt bred. Undrar vad den väger egentligen. Det var de här vi kom för. Det räcker med få hugg när de är så här stora. Oj, vilken fisk alltså. 108 centimeter och så superkompakt och grov fisk. Och här i Tyskland, här väger man faktiskt inte gäddorna. Så alltså, de väger aldrig fisken här, de mäter bara. Men om jag fick tippa på vikten på den där, så jag tror att den vägde över 9 kilo alltså. Alltså den var så sjukt det är liksom exakt detta vi är här för. Du får ingenting. Boom! Sen kommer den. Typ 2-3 timmar fiske kvar liksom. Ja, det är inte mycket tid kvar nu innan vi ska åka in och jag ska åka hem.
Men vi hamrar på här sista tiden. Det här var ju... Nu får man upp adrenalinet lite här. Vilken gädda! Okej hörni, nu är det dags att ta sista kastet och sista chansen att ta en riktig Tysklandsgris. För hoppet är det sista som överger den. Nej, det blev ingenting. Inte den här gången alltså. Inte den här gången. Men ja, alltså varför blev det så här då kan man undra. Ja. Man har ju lite funderingar men man kan ju aldrig veta. Ett sånt här kallras är aldrig bra för höstfisket på gädda. Så kan det gå! Så kan det gå, men hörni, vet ni, vi har ju faktiskt varit här en annan gång. Så om ni vill se en film där vi tar lite gäddor så kan ni kolla på den här filmen. För det är ju faktiskt en hemskt bra dag. Eller ja, där. Thank you Peter for having us on your boat. Thank you, Sarah and Edwin, and I hope to see you next year on my boat. We will come back. Och om ni har jättetråkigt i vintermörkret så kan ni klicka in i vår webbshop kanalgratis.se och kolla in lite roliga gäddfiskegrejer kanske. Ja, grymt. Får ni göra. Glöm inte prenumerera på YouTube-kanalen. Lämna en like om ni tycker det är kul när vi hittar på såna här lite speciella grejer. Typ så här stick iväg till andra länder, liksom åker iväg på äventyr. Sånt här, för det är ju liksom roligt att göra. Och om ni tycker synd om oss också. Ja, alltså tycker ni synd om oss så ska ni lämna en like för att vi har krigat alltså. Men ibland blir det så. Det blir det. Ja. Ha det bra alla. Tja! Tja, tja.